kommit in på Nordens Ark. Det är första ljudet som välkomnar oss i porten. En katt vid namn Vera. En gammal katt har funnits här minst sedan 2006, kanske ännu äldre. Vi får några små söta jordekorrar. Och redan innan vi har kommit in i parken så har de satt upp lite djur så. Där borta har vi ännu flera. Men är vi tillbaka? Nej, det är vi nog inte. Hugo, då håller det här. Du kan få titta på tigern, men du går inte längre än så. Trött tiger på Nordens Ark. Han har nyss fått mat och den ligger still och gör ingenting. Tråkig tiger. Öppna en öga lite grann där. Legat här en stund, grävt här lite. Vaknar du nu? Ja, du är lite småsöker. Ja. Trött nu. Det är inte mycket väsen av sig. Åh, vilken jäst. Dagen som den kommer. Jag orkar inte längre. Varför motionera?